Ja, kort sammanfattning för oss. Jag tycker att naturligtvis hade vi det lite jobbigt i olika sekvenser i första perioden. Det är ingen snack om det. Malmö öppnar ju med ett riktigt drömmål där, tycker jag. Tar ner den på tennis där och trär upp den snyggt i krysset. Så det är klart, efterdyningarna utav det har vi väl i perioder lite jobbigt i egen zon. Jag tycker att vi låter Malmö spela sig lätt genom mittzon bakom våra forwards, våra backar in i bortblåsa. I perioder upp och ner genom första perioden så är vi lite illa ute, men vi får ett viktigt mål i alla fall och lyckas väl hålla det spelmässigt anständigt, tycker jag, perioden ut, även om Malmö får sätta 2-1 målet. Sen tycker jag matchbilden förändrar sig dramatiskt. I andra perioden var ju det vi pratade om. Det är ingen panik med 1-2 borta, och innan du ändrar resultatet måste du försöka förändra matchbilden, och det tycker jag att vi gjorde väldigt tydligt i andra perioden. Mer beslutsamhet, bättre fart, vinner mer kamper, får ner puckarna djupt, får längre anfall. Malmö får jobba väldigt hårt för att erövra puck och därmed tappa mycket av farten i sitt spel. Jobbar åt oss några powerplay. Blir resultatlöst i vårat powerplay, likväl som Malmö. Så det var två lag som normalt producerar bra i powerplay. Där känner jag väl att vi skulle ha gjort någonting mer i andra perioden, men vi behåller kylan rätt så bra ändå och lyckas jobba in en kvittering. Så hela andra delen av matchen, eller andra tredje period, måste jag ju vara nöjd med på bortaplan. Vi får betydligt mer istid i Malmö zon och mer puckkontroll och därmed bättre självförtroende i det offensiva spelet. Så att, starkt gjort, tycker jag, jobba sig in, ta över spelet i andra och så sen spela oavgjort, det tycker jag, det är starkt. Sen förlorar vi ju strafftävlingen, men det är nog ingen med matchen att göra. Jag är nöjd med grabbarnas karaktär och att vi kan förändra en matchbild på bortaplan mot en bra motståndare. Tack så bra. Mats, varsågod. Ja, håller med första perioden, men jag tycker att vi även skapar chanser i andra, även om vi blir tillbaka tryckta lite grann. Och ibland långa sekvenser, speciellt i mitten av andra perioden. Jag tror vi är 2-3 minuter där vi har riktigt jobbigt att ta, och vi blir trötta. Vi tar dåliga beslut som gör att de vänder tillbaks och sveper över oss igen. Istället för att, och det menar man att när vi är i egen zon, de har anfall på oss, och sen när vi kommer ur, då tar forwards lite dåliga beslut. Istället för att få ner bakom deras mål, försöker de lägga den på mål. Och deras målvakt pratade om innan, han spelar ut pucken direkt, så våra spelare hinner inte byta, så då kommer Karlskoga och sveper ner vår zon. Så vi hade mitten av andra perioden här ett par tunga minuter där. Men sen å andra sidan har vi en straff, vi missar Alvarsson och mittläge, Torbjörn Eriksson har öppet mål. Så vi har ju chanser att döda matchen där också andra. Sen tredje så tycker jag vi står upp bra. Vi visste det skulle komma en anstorming där, men tycker ändå att den är ganska jämnt tredje där. Så jag är också nöjd. Jag vill ju ha 3 poäng, för jag tycker vi förtjänar 3 poäng, men Karlskoga, de krigar och krigar och ger inte upp, och de fick utdelning, och sen nu vann vi straffarna, och så var väl 2 poäng tog. Vi är fortfarande obesegrat, så det känns ju skönt. Tack så bra. Frågor? Hur är det med Johan Björk? Ja, han ska upp och runka sig. Han har en stor tennisboll där. Så får vi se. Vad säger ni om situationen där i tredje när Tobias Eriksson gör en hämnd på Carl Berglund? Är det det som avgör matchen lite, att ni inte får en 5-3 där? Nej, varför fick inte han utvisning från början? Carl Berglund fick väl en utvisning från början? Men för på... Jag ville ha 2+2 på han, för han slår ner Rasmus och sen så går han på Torben och Torben sätter tillbaks det. Men det är så, jag ser inte, det är min döda vinkel lite. Och det är ju synd, vi har sagt att vi ska inte ge igen, men å andra sidan sen...
Det är en situation i slutet av andra perioden när västen som ska vara så jävla tuff kastar sig ner och filmar till så. Det har jag aldrig sett Karlskoga gjort för filma till sig utvisningar. De brukar ju vara tuffa och köra på lite. Så det blev ju lite irritation där. Så ni går i fällan kan man säga? Ja, lite där. Eller domaren går i fällan först och främst och som går på Store Vestners film. Det måste vara första gången han filmar. Jag har aldrig sett han filmar. Okej, tack så mycket.